svarar som 10. Vi vinner Hans. Gör ett bonuskast. Time out of Arvika.
låtsaskast Sofia Lövgren.
Det är ju inte hur man ska äta ut det.
Varsågod. Inför Uppsala, Ester Adrami och Torsten Löfgren. Inför Arvika, Lina Frost och Torsten Larsson. Jag har det.
Och Sara Svår. Bra försök, Lina. Kom igen nu. Ja, så.
första foul. Två straffkast av Rina Erlandsson. Thank you.
första fall. Så straffas Ida Törnqvist. You know what it is.
Axel. Efter matchen kommer vi ut till matchens ledare i de båda lagen. Den spelaren kommer få priset från Wii. Detta alltså efter matchen. Thank you.
Oh,
Tredje perioden. Klockan är Sara-eleven 53-29. Klockan 12 i den här hallen så spelas den första semifinalen i P15 mellan KFUV Fryshuset och BK Fråke. Vi är strax tillbaka med fjärde perioden. Och ni missar inte chansen att se svenska damlandslaget på hemmaplan. Four Nations i Södertälje 31 maj till 2 juni. Ta chansen att se detta event. Mer info hittar du på basket.se. Ja, strax en målet spel igen. Fjärde perioden i antågande. Thank you.
smoke weed, count stacks, get fly, take trips, and that's that. Real rap, I let her get high, she what did she feel that? Come on, we're trying to feel, can you step in the top field? Yeah, you know what it is. Yeah, yeah, you know what it is. Y'all already know what it is, man, if you don't show up by now. Thank you.
Vik också Uppsala. In 9 Emma Ståhlberg, 13 Lovisa Lindberg och 17 Louise Skyttevall. Hello.
dryga två minuter kvar alltså. Vite Uppsala, Vite.